det her skjer ikke meg, men det skjedde ändå. Og det skjedde med råga. For så mye feil, alt var feil, inte bare en sak var feil, men alt var feil. Et helt vanligt hus, nybyggt og en glädje for husköparna. Men så blev det inte för Fred och Gro Ervik som för 3 år sedan flyttade in i det här huset i värmländska Charlottenberg. Så vi köpte huset och flyttade då in och fant under resan en del fel. Men det skulle fixas på 1 års besiktningen. Den kom inte till stånd i och med att det blev konkurs. Så måtte vi själv hämta in besiktningsmän och då kom ju alltihopa fram undan för undan. Och det är ju bara värre och värre. Första gången jag träffade Fred så var han ju väldigt arg och uppgiven naturligtvis. Eftersom de har ju arbetat med de här felen och försökt att få ersättning från olika håll under 1 års tid. Det började alltså med att det uppstod läckage i badrumstak och i tvättstugetak. Det började dryppa. Och det är klart att det ena drog det andra. Och när vi kom upp på vind så fick vi ju se orsaken. Det var ju alltså samtliga ventilationskanaler var ju oisolerade. Och det var ju orsaken till att det uppstod vattenläckage på innertaken i huset. Sån var det hela började. Det här huset, objektet, är ju bland det värsta jag sett. Det finns ju ett antal sådana här objekt idag i Sverige tyvärr. Men här har man det här multipelfelet, det vill säga det är kallt i huset. Man har ingen isolering under grundplattan, man har golvvärme. Det var så man upptäckte från början också att man fick höga uppvärmningskostnader. Man har ingen isolering knappt i väggarna. Brandväggen går upp genom taket utan att ångspärren sluter mot brandväggen. Och på vintertid så bildas det is i den här brandväggen. Och sen som på sommaren smälter ner igen. Och med mögelskador som följd. Då blev jag ganska urförbannad, för att vara ärlig. Jag har en relativt kort stubin när det gäller sånt. Och jag var väldigt ledsen. Men jag var också mest arg. Riktigt arg. Det var jag. Hur illa är det och går det att reparera eller inte? Man gjorde en slutbesiktning som det heter, eller en särskild besiktning. Så det var bara ett slutresultat. Rive hela huset och kör bort alltihopa. Huset revs. Till och med grundplattan som var sprucken. Fred och Gro lät uppföra ett helt nytt hus på tomten där det gamla stått. Vad hade hänt utan byggfelsförsäkringen? Hade någon annan försäkring kunnat hjälpa till ekonomiskt? Det finns inga andra försäkringar på marknaden som täcker den här typen av fel. Tyvärr är det en utbredd missuppfattning. Där man då tror att till exempel villahemförsäkring och fastighetsförsäkring täcker såna här skador. Det är tvärtom så att det finns uttryckliga undantag för byggfelsskador i sådana försäkringsvillkor. Jag tog ju tidlig kontakt med Vejo i bostadsgaranti för att så tidigt som möjligt informera hur det hela såg ut. Och jag måste säga helt ärligt alltså. Bolaget som sådan och inte minst de anställda och Vejo har verkligen varit öppen för alla diskussioner och tidigt varit med och varit väldigt duktig på att ta till sig så mycket information som möjligt. Bostadsgaranti och Vejo inte minst är helt, ja jag finner egentligen inte ord. Upp i allt detta som Gro har nämnt när det gäller problem med att riva hem och så vidare, så har alltså vi mer eller mindre uppfattat både Vejo och bolaget som en stark stöttespelare i ryggen som har hjälpt till och kunde tåla att komma igenom detta. Byggfelsförsäkringen är ett skydd för fastighetsägaren och det kan vara en småhusägare eller en fastighetsägare som äger ett flerbostadshus. Och den ger då ett skydd mot byggfel i 10 år från det att huset är färdigbyggt. Sedan starten, när vi började teckna byggfelsförsäkring, så har vi då skadekostnader på över 60 miljoner kronor. Så mellan 5 och 10 år efter att huset blev färdigt så visar sig de flesta allvarliga skador. Det har varit tungt, men vi har klart oss igenom det och vi var glada den dagen huset vårt kom. Solen skinte.